Vi ska börja med en efterlysning. Ska du tröska med en äldre maskin? Hör då gärna av dig via e-post eller skicka ett meddelande på Instagram. Nu börjar vi med en BT45A i ett fint skick. Skärbordet har 5 fots arbetsbredd och spannmålstanken rymmer 1400 liter. Tröskägaren bor i Östergötland och tröskan förvaras alltid inomhus. Traktorn är en boxer från 1965. Nästa tröska är en S950 med Perkins-motor. Skärbordet är på 14 fot. Tröskan går numera i Polen. Och den sista tröskan i vår film är en John Deere 965 med 14 fots skärbord. Tröskmodellen tillverkades 1975-1981 i Schweibrücken i Tyskland. Den här hittar vi utanför Linköping i skörden 2022.